Vill du skriva på ett personligt sätt så ska du inte leta efter din stil. Det är helt dödfött. Nej, det kan du låta andra göra. Men om du vill skriva personligt och skriva som du så ska jag ge dig några konkreta tips. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa klipp heller. Och ja, det är väl lika bra att börja. Många författare som jag handlat har sagt, jag vill hitta min stil, jag försöker hitta min stil. Och då säger jag, lycka till. Du kommer aldrig hitta din stil. Om du håller på att tänka så att jag kan skriva min första roman först när jag hittar min stil, då kommer du aldrig skriva din första roman. För du kan hålla på och experimentera hur mycket som helst, för du är inte den person som kan säga att det här är min stil. Nej, lämna det till litteraturvetare och teoretiker, litteraturkritiker. De kan få hålla på och leta efter stil. Men du som författare tjänar inte på det. Det du kan göra, det är att leta efter författare som du vill efterlikna. Så här vill jag skriva. Eller så här vill jag inte skriva. Det kommer ta ditt skrivande framåt. Om du lyssnar på författare, när de får frågan vilken är din stil, så börjar de nästan alltid prata om andra författare, böcker de gillar, genrer de gillar. Och varför gör de det? Jo, för att det är det som har tagit dem vidare. De vill vara kvar i den världen. De vill skriva så där. När jag läser den författaren så hittar jag någonting som är jag. Det där vill jag vara i, det där vill jag vistas i. Den här författaren gillar jag inte, så vill jag inte skriva. Det är ett sätt att komma framåt. Vi ska ta och göra en övning ganska snabbt i det här klippet, nämligen nu. Lista 5 romaner, eller tv-serier, eller filmer som du önskar att du skrivit. Skriv sedan en lista på 10 saker du gillar med de här berättelserna. Den listan ger nämligen en indikation på vad du ska skriva om och hur du ska skriva. Så istället för att leta efter din stil, härma andra författare som du gillar. Skriv scener som du gillar att vara i. Det kommer att ta dig framåt. Och när du får frågan om vilken är din stil, så säg, det är ett jobb för litteraturvetare och litteraturkritiker. Lycka till med romanen!